Ja, vi ska fortsätta prata om konkurrenskraftigt och hållbart företagande, precis som Sahan nämnde för en stund sedan. Och det är nämligen så här att Sweco har tagit fram en studie om framtidens näringsliv åt Invest Stockholm, som ligger alltså till grund för den här diskussionen vi har idag. Och då är det ju naturligtvis väldigt lämpligt att börja med att höra vilka vi har i studion. Vi börjar med dig. Ja, Thomas Hellberg heter jag, jobbat som konsult och var uppdragsledare för den här rapporten som vi tog Som fram. jag precis nämnde, ja. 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 Jag heter Marie Knutsnäy och jag är energipolicyansvarig på Svensk Näringsliv. Mm. Jag heter Anna Gissler, jag är vd på Invest Stockholm som är en del av Stockholms stads näringslivskoncern. Perfekt. Alltså det här är jättespännande. Vi ska alltså prata om hur framtidens näringsliv ser ut 2030. Men då ställer man sig naturligtvis frågan, hur ser vägen fram ut? Och, och möter vi upp redan 2020 för att vara så där som vi drömmer om 2030? Ordet är fritt. Ja, alltså, eh, om man tänker utifrån hållbarhets och, och energiperspektivet så arbetet med eh, omställningen för att nå klimatmålen det är ju någonting som genomsyrar hela näringslivet eh, och kommer bli allt större del av näringslivet. Så, eh, utvecklingen av näringslivet tillsammans med innovation och ny teknik är jätteviktig för att kunna klara av den här omställningen som vi står inför, som är en väldigt stor del av utmaningar men också möjligheter för, för många regioner och särskilt Stockholms region. Mm. Vi talar om åtta år här nu. Eh, jag sa 2020, men vi är faktiskt 2022. Mm. Tiden går fort. Mm. Vad ser du för eh, eh, möjligheter att nå upp till det du pratar om? Alltså det är ju väldigt viktigt, det finns ju många faktorer som är viktiga för att vi ska kunna klara den här omställningen, förändringen som, som behövs för att kunna möta, för att kunna eh, klara av att få en, en, en konkurrenskraftigt näringsliv. Och, och det som man tittar mycket på är ju energiförsörjningen. Eh, den är en del av rapporten och, och just att kunna få ett konkurrenskraftigt näringsliv handlar väldigt mycket om just tillgången på el och energi. Eh, och ska vi klara det 2030, även längre fram så måste man börja titta på det redan nu för mm. det är ett ganska trögrörligt system. Så det är något som är otroligt viktigt att få upp på agendan. Mm. Vad kom du fram till i den här rapporten som Invest beställde? Ja, många saker. Den är 103 sidor lång. Men, men det man kan säga... Vi ramade in den genom att titta på megatrender. Så megatrenderna var utgångspunkten för analysen. Då tittar vi på digitalisering, klimatförändringar, urbanisering och globalisering eh, och, och, och hur de kommer att eh, förändras i riktning, i styrka och hur de kommer påverka näringslivet under 2020-talet. Eh, om man ska säga någonting, liksom rama in hela analysen utifrån det så kan man väl säga att vi kom fram till att både liksom digitaliseringen och klimatförändringarna och där är det ju snarare liksom hållbarhetstrenden som påverkar näringslivet än klimatförändringarna i sig. Mm. De accelererar under 2020-talet. Det kan vi konstatera. Men när det gäller urbanisering och globalisering så är liksom analysen betydligt mer subtil och det finns betydligt större osäkerheter. Jag tänker på en sån sak som att vi, vi nu vet att vi är inne på vårt tredje år nu med större inrikes utflyttande inflytt till Stockholms län. Eh, alla liksom, trender som, som är kopplade till flyttmönster utifrån eh, förändrade beteendemönster efter, efter pandemin. Den typen av osäkerhetsfaktorer ser vi i mycket större utsträckning när, när det gäller kopplingen till, till urbanisering och, och globalisering. Mm. När ni beställde den här rapporten, mm. vad, vad, vad ville ni ha svar på? Nej, men vi kan ju, I vårt arbete när vi jobbar både med Stockholms stad men 52 andra kommuner som vi jobbar tillsammans med, med etableringar, talangattraktion och investeringar, så kände vi att eh, även om det finns en utflyttning i Stockholms län så är det ju en total eh, ökning i den stora delen där vi har då kommuner fram till liksom, två timmars eh, väg ifrån liksom Stockholms central egentligen om man ska se det så. Så det är 53 kommuner som jobbar tillsammans och då blir vi en ganska stor region och tung region internationellt sett. Så när vi jobbar med datacenter, logistiketableringar, hotelletableringar och så vidare så behöver vi se vad är det då som är grundläggande för att vi ska lyckas med de etableringarna. Då finns det tre saker. Talang, talangattraktionen och kompetensförsörjningen är avgörande naturligtvis. Och Där ligger vi i vissa branscher nu enormt illa till. Och det finns naturligtvis ett inflöde av talanger men vi behöver ju så mycket mer. Det finns också den här lite knepiga situationen nu med internationell konnektivitet alltså flyglinjer, speciellt långdistans. Vi har ganska bra eh, ute i Europa, men vi har problem eh, på de interkontinentala linjerna och där också mycket av frakten går, ska man veta, ifrån alla våra bolag som exporterar, men också där vi importerar. Eh, och sen har vi en tredje sak och det är det vi varit inne på, kraftförsörjningen. Det vill säga, det är grundläggande och avgörande för att vi ska ha ett näringsliv som både är hållbart och som kan ställa om, men som också kan eh, jobba med en hållbar tillväxt. Och vad vi ser i en del av de här etableringarna, till exempel de större dataetableringarna, är ju att vi är långt framme i både digitalisering men också hållbarhetstankarna. När Microsoft till exempel etablerade två datacenter här i regionen så valde man för första gången att använda grön el för att det är det vi jobbar med mycket, men också återvinna värme. Så att i och med att man etablerar sig i Sverige och Stockholmsregionen så blir man default liksom in i vårt hållbarhetstänk? Och, och, eh, de tankarna och den kultur vi har och den historik också av att vi är både privat liksom, intresserade av tech och liksom, snabba på nya mobiler och nya lösningar men också hållbarhetsintresset. Eh, vi är väldigt hållbara och vi tänker så privat också inte bara bolagsmässigt och jobbmässigt. Så jag tror att vi har goda förutsättningar men det finns några avgörande faktorer som kanske inte vi i kommunen alltid rår över utan som också är kopplat till nationella nivån. Mm. Var det någonting som förvånade som kom fram i den här rapporten? Nej, i det stora hela ska man nog säga att det är megatrender de här delarna. Det har vi ju naturligtvis koll på. Men sen är det alltid bra att få svart på vitt i en text och en djup analys också. Vad är det då som man skulle kunna göra? Eh, lite förvånande möjligen att det finns olika branscher som kommer dra den här utvecklingen och kommer vara viktigare än utvecklingen. Eh, vi ser nu till exempel bolag som finns här i Stockholmsregionen som man kan börja göra cement och soppor. Vi har producerat den första i Sverige. Det första gröna, gröna stålet eh, har levererats. Eh, alltså vi är först i världen på många av de här avgörande, väldigt grundläggande delarna som förändrar en hel bransch och förändrar ett helt eh, tankesätt. Vad är det som driver det, tror ni? Jag tror att vi har... Dels har vi en... Jag menar här i Södertälje så finns det ju stora, eh, klassiska svenska bolag som har grott i, i och jobbat i många av de här delarna eh, i många år. Därifrån knoppas av startupbolag. Vi har, i, i, så vi har en gammal klassisk liksom teknisk innovationsteknik som då har också kommit vidare till våra mindre startups mm. och att det befruktar varandra lite grann. Det tror jag är en del i, i svaret som du, på frågan som du ställer. Mm. Vilka branscher tror ni är satta under störst omvandlingstryck? här nu? Då? Alltså jag tycker, eller jag ser att byggbranschen är en bransch som, som påverkas på väldigt många olika sätt, alltså bygg och även anläggning då, alltså infrastrukturbranschen. Eh, det handlar... Bra eller dåligt? Det får vi se, men, men satt under ett väldigt stort strukturomvandlingstryck och det handlar om, om, om att de påverkas om man ser från ett megatrendsperspektiv, av väldigt många olika saker. Eh, vi ser en omfattande digitalisering eh, med utveckling av alltså, building information modeling och den typen av lösningar. Eh, vi ser eh, att de är en viktig, väldigt viktig bransch i klimatomställningen men det ställer väldigt stora krav på att, på att, på att tänka nytt eh, när det gäller hur man använder, hur man bygger, vilka typer av byggmaterial man använder, hur man river, alltså demontera snarare än demolera, eh, hur, man, hur man återvinner material, hur man ser till att använda använd allt material och återanvända allt material. Eh, och dessutom har vi ju nu, nu liksom, coronapandemin vill vi bo på andra sätt än vi gjorde tidigare? Vad innebär det för byggbranschen? Behöver man bygga om i större utsträckning? Alltså butikslokaler och kontorslokaler som i alla fall på vissa lokaliseringar blir överflödiga och behöver byggas om för andra typer av ändamål. Och vad innebär det för, för, för byggbranschen? Tror du in, den insikten finns hos, på, hos branschen du talar om? När jag pratar med, med deras branschorganisation så tycker jag att det är väldigt tydligt att de är, de är på bollen i alla fall och det tycker jag även när jag, när jag pratar med, med liksom bransch, eh, branschföreträdare. Så det finns en hög medvetandegrad, absolut. Ja, men det krävs ju enorm kapacitet också att ta hand om och återvinna byggmaterial, tänker jag. Bara det är ju en, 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 en omvandling i sig. Ja, och kräver ju ofta nya typer av affärsmodeller också. Alltså mm. när man, och Det handlar ju också om att där finns ju kravställan från, från de som upphandlar liksom, liksom rivningar eller, eller byggprojekt. Så det handlar ju om, om, ofta om offentlig upphandling och om att om offentliga upphandling också behöver finnas med och liksom driva den här utvecklingen men också vara tydlig mot näringslivet med det här är idag, det här är vår imorgon. Vår kommer förändras, kommer förändras på det här sättet. Så att man kan bygga en beredskap hos näringslivet så att man kan ta de här affärerna i näringslivet och vara i, i, i framkant. Mm. Eh, någon annan bransch då, som vi måste ha koll på? Jag tänker att det är naturligtvis de energiintensiva som först ut synas. Men jag kan se att det sker inom mode, tillverkning... Alltså egentligen alla branscher kommer att gå igenom det här för, förr eller senare. Det är inte det längre fråga om att man är extra liksom intresserad av hållbarhet utan det är grunden i, i hela företagsutvecklingen. Mm. Mm. Vad säger du? Nej, men absolut, vi ser ju en tydlig förändring. Vi, vi har ju liksom tydliga mål med att jobba med hållbarhet och vi ser ju en elektrifiering av samhället som, som innebär en förändring. Många, många utmaningar men också väldigt många möjligheter för många branscher. Eh, det som du nämner, stål, men, men eh, det finns ju på alla nivåer i samhället. Det ska infrastruktur på plats och det ska finnas elproduktion och det ska finnas många andra saker. Så det, jag, tror att, jag tror att hela näringslivet går igenom en förändring i, i, när det pratar om hållbarhet och mm. utveckling. Du kanske redan har vidrört delvis svaret på nästa fråga som handlar just om vad är de största utmaningarna nu då för näringslivet framöver? Ska vi peka ut något? Vi har ju vidrört en del men, men du får gärna fortsätta. Nej men Återigen så tror jag den internationella konnektiviteten. Vi har naturligtvis slutat att resa nu under pandemin och det är mycket både leisure och businessresor som inte har blivit av. Men, och vi kommer naturligtvis vara mer försiktiga med vad vi reser och hur vi köper saker och fraktar och så vidare. Men det är klart att vi behöver ändå på, på längre distans eh, ibland eh, genomföra resor såklart och ha frakt som går fram och tillbaka. Och där är ju vi en nation och en region som har väldigt mycket import och export också, eh, så vi är beroende av de delarna. Och vi ligger långt upp, norr, upp i Europa. Så att, det är, som det, är. Ja, det är. Det är inte så mycket att göra åt. Nej. Men sen är det också hela liksom, kompetensförstöringsdelen som är oerhört viktig. Och naturligtvis kraftdelen där vi ser att Eh, datacenter har vi jobbat med nu ett antal år. Eh, I många av, av regionens delar nu så finns inte de stora kraftförsörjningsmöjligheterna kvar utan det finns naturligtvis mindre produktionsanläggningar och datacenter men de här stora som ska då förse hela Europa med eh, information i moln och så vidare de, de möjligheterna finns inte riktigt längre. Men Marie, kan vi se en sådan utveckling att plötsligt så kan man locka företag till delar av Sverige för att man säger kom hit, här finns el? Eh, ja. Och så blir det den skeva ja. fördelningen istället för här finns arbetskraft. Alltså, vad, vad tänker du om det? Ja, men vi ser ju nu en, en, en utveckling där vi ser att många företag etablerar sig i norr, eller elintensiva företag främst. Och det har ju att göra med tillgången på el men också på, på, på själva prisbilden av el. Men det vi ser är att eh, energisystemet är en viktig konkurrens som faktor för regioner. Eh, och det är inte bara uppe i norr utan det är i hela, hela, hela landet. Och det har att göra med just tillväxt och, och eh, sysselsättning, alltså att få behålla jobben, men också att kunna få nya jobbmöjligheter. Vi ser ju nu utmaning här och nu, att vi har regioner där, företag, eller där liksom kommuner får säga nej till företagsetablering för att det finns inte tillräckligt med kapacitet i elnätet. Så el, elnätet och elsystemet blir en väldigt mycket viktigare faktor för att kunna utveckla regioner. Vi har gjort olika undersökningar bland våra medlemsföretag men även där vi skickar ut frågor till också näringslivschefer inom, inom kommuner. Och där får vi svaret att ungefär 40 av, av alla näringslivschefer säger att de har problem med elförsörjningen idag. Att de just måste tacka nej till företagsetableringar. De ser också att ungefär lika stor andel ser att de kommer ha problem med elförsörjningen framöver eh, om och, och man tittar på de närmsta fem åren. Och vi ser också att företag nu behöver börja se över, behöver jag egen elproduktion eller reservkraft för att kunna få elen när jag behöver den där jag behöver den. Så själva elsystemet blir en konkurrensfördel för att kunna säga just, vi har el, vi har el till ett bra, till en konkurrenskraftigt pris. Och gäller det gäller att lösa det snabbt helt enkelt? Ja, det behövs ju. Det är också en ganska trögrörligt system så det är därför som det är viktigt att just titta på de utmaningarna och fatta beslut idag. Anna vet, jag vill säga någonting. Men det som är intressant är att det kommer nya lösningar. Kan vi låna el av elbilarna som står på laddning? När ska vi ladda dem? När ska vi tvätta och liksom ha elintensiva projekt själva? Både privat och... Så att det börjar ju komma lösningar där man ser kan man, kan man lösa, det är naturligtvis ett robust system och vi har den kraft som vi har i dagsläget och utbyggnation av, av vindkraft och vad det nu kan vara för någonting tar tid såklart. Men hur kan vi låna varandra? Hur kan vi få en större flexibilitet i det elsystem som vi har och den kraftkälla som vi har? Och Det är jätteintressant och det tror jag är nästa stora utveckling. Såg du någonting av detta i rapporten? Ja, absolut. Vi pekar ju på en del av eller mycket av det som lyfts här i rapporten. Något jag tycker är intressant är också liksom att att från det offentliga sida, att, att, om man tittar på kommuner och regioner att man måste... Eh, jag tror att man behöver fundera på hur man kan få ut liksom, så mycket tillväxt som möjligt av den el man har också. Eh, givetvis arbeta med, med de frågorna som ni pratar om men, men eh, också konstatera att, att vissa elintensiva etableringar ger eh, Mer, mer tillväxt, mer sysselsättning, fler jobb, fler möjligheter till, till nystartade kringverksamheter, det man pratar om, kluster, eh, alltså företag som drar nytta av, av, av att ligga geografiskt nära varandra. Um, så att, eh, jag tror att när man pratar om liksom kommunala eh, liksom etablerings och så måste man också ha det det perspektivet med sig för vi vet att en del av de här etableringarna kräver väldigt mycket el, också väldigt mycket plats men ger kanske ganska begränsade syssättningseffekt. Sys mm. Nu får du det sista kommentaren. Ja, men äh, Givetvis så är det äh, många goda tankar och jag, jag tänker också att de här elintensiva verksamheten, mycket av det handlar om vår exportverksamhet och vi har en väldigt klimat, vi gör en väldigt bra klimatnytta med den, den export, eller det vi exporterar. Så att givetvis så är det ju viktigt att det finns el där det behövs och när det behövs, så att vi kan liksom exportera den klimatnyttan vi gör här till andra mm. områden. Mm. Vi ska fortsätta den här diskussionen, men vi ska byta gäster. Så jag tackar så mycket för er och så Tack. säger jag att vi är alldeles strax tillbaka med en diskussion som fortsätter med andra. Vi fortsätter diskussionen om konkurrenskraftigt och hållbart företagande med nya gäster. Välkomna hit, även ni. Hann ni lyssna lite grann på kollegorna? Ja, ja, inte så mycket. Inte lite, så grann. mycket. lite grann. Det spelar ingen mm. roll, ni har säkert mycket att tillföra också. Vem är du? Eh, Anders Winkvist och eh, jobbar på DB Schenker och bland annat varit med i, i framtagandet av vår nya fina terminal här i Södertälje. Trevligt både terminalen och att du är här. Ja, tack. Ja. Och sen? Jag heter Karin Medin och jag är vd för Söderenergi som är ett av Sveriges största producerande fjärrvärmeföretag. Mm. Och vi har ja, över 99 procent förnybart och återvunnet som vi nyttjar till fjärrvärme och el. Det låter bra. Mm. Jag heter Per Freman, vice vd i Södertälje Hamn fylla på med vad som kan komma och hjälpa till med. Vi är väl en möjliggörare i, i sammanhanget kan man väl säga. Ja, det låter bra. Och sist men inte minst? Ja, och Mark Farmery heter jag jobbar med affärsutveckling på Anoka. Vi är ett uh, privatägt bioteknikföretag uh, som sitter här på, på Science Parken. Uh, jobbar inom uh, utveckla cellterapier för att behandla cancer. Alltså jag har hört, vi måste ägna lite stund åt det här, ni tar ut blod, ändrar DNA, för in blodet igen och dödar cancern. Det stämmer, ja. Helt rätt. Det är ju helt magiskt. Ja. Nej, men vi tycker det också. Det är en fantastisk um, uh, teknologiutveckling uh, som, vi, som vi gör på, på bolaget. Um, vi, uh, vi, vi ligger på framkanten där, kan man säga när det gäller att utveckla nästa generations, framförallt cancerterapi, mm. Men vi kan använda våra approacher i andra områden mm. också. Och Det är ju naturligtvis fantastiskt. Hur då ställer ni om för den här omställningen vi alla är inne i? Hur gör just det ert företag? Ja, som sagt, vi, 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 vi ligger lite på framkanten av, av att utveckla nya, nya läkemedel och nya terapier. Så Det är, det är en det är väldigt intressant fråga, vi, för vi tänker framtiden hela tiden och då måste vi hålla oss till en, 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 vad ska man säga, en, en hållbart affärsmodell som är tillräckligt flexibel så att vi kan ändra oss och uh, ta ställning till nyutvecklingar både teknologiutvecklingar, uh, de resultat som vi uh, forskar fram ute på labbet um, så vi kan integrera olika Um, ja, olika tankesätt, olika teknologier och så vidare. Um, men samtidigt så måste vi leverera. Så so, so det, det är en ständig justering, skulle jag säga mm. som, vi, som vi håller på med. Uh, som är riktad mot mål, men mm. tillräckligt flexibel. Flexibilitet måste ju vara nyc nyckelordet här. Anders, hur gör ni för att ställa om? Uh, vi ställer om. Vi är... För att vara ärlig, mitt inne i en industriell revolution för Schenker. Vi kommer ställa om mot fossilfria bränslen från att gått från diesel. Och där har vi en, en av våra starkaste strategiska punkter att omvandla alla våra fordon. Att bli elektrifierade eller gå på vätgas innan 2040. Och det gäller inte bara Sverige utan det är worldwide. Det är en omställning. Den andra omställningen... Varför vätgas och inte batteri? Eller är det... det är de två teknikerna idag som är klimatneutrala och det är ju en utmaning att förstå exakt vilken teknik det kommer bli. Men det lutar åt att när det gäller nollemissioner så är det vätgas med bränsleceller eller batteriteknik. Men sen är det en annan trend som vi jobbar också med. Det är ju ökad e-handel. och fortsatt urbanisering, inflyttning till städer. Det driver ju godsvolymer och därför har vi nu etablerat oss här i Södertälje med en jätteterminal, modern, 14 000 kvadrat, som också är hållbart anpassad med, för elfordon. Vi, kan, vi har solcellspaneler, vi har bergvärme och vi har allt förberett för att kunna också ha en kortare distributions och inhämtningssträcka för våra kunder. och Det ger också en eh, miljöeffekt. Vi får ett kortare eh, transportarbete som också gör att eh, vårt koldioxidavtryck blir eh, lägre. Mm. Och Samtidigt får vi en bättre kvalitet mot kunderna mm. och flexibla för vi slipper köer och vi slipper att gå genom hela Stockholm med, med, för, för att, att nå dem från vår terminal i norra delarna idag. Jag väntar lite med energin. här, Jag börjar med Per, hur ställer ni om i hamnen? där? Hamn lyfter ju och, och, och flyttar saker mer eller mindre. Det är på det sättet vi kan överleva. och, och Då har vi funderat på hur ska vi kunna göra för att göra ett bra avtryck. Så för flera år sedan så ställde vi om våra maskinpark till att tanka HVO100. Det är ett sätt. Vi har solceller som vi försöker... så stor, stor solcellsanläggning som vi får ha innan vi blir producent för att hjälpa till och stötta. Och sen så försöker vi delta i projekt som har bäring på att lyfta gods från land till sjö. Ledsen, Anders, men vi jobbar på det. <laughs> <Ja>. <laughs> men du kommer där med skötansporter sen, det vet jag. Så att det, det är, det, vi tror att det är ett krav från marknaden eh, nu, men ännu mer framöver att man eh, har ett så litet avtryck som möjligt. Mm. Så hållbarhet är ordet. Och Karin, denna energi. Mm. Ja. Denna energi. <laughs> ja. men Eller hur. <laughs> men ni ställer ju också om internt, så att säga. Ja, men självklart. Att energiförsörjning av el och värme är extremt samhällsviktiga funktioner det har vi ju blivit mer än medvetna om inte minst den här vintern och elkriser och pandemi. Eh, och Menar, vi har ju jättefina förutsättningar eftersom vi sedan länge redan har fasat ut de fossila bränslena bortsett från en liten, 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 liten snutt start och stödolja. Så idag så energiomvandlar vi och nyttiggör avfall från skogsavfall och från industri, utsorterat. Och med det så har vi jättemycket biogen koldioxid så genom att avskilja den så gör vi ett negativt klimatavtryck snart, förhoppningsvis innan 2030. Eh, och det här är ju en viktig del i Sveriges nationella miljömål att, där bio-CCS, eller koldioxidavskildning och biogen koldioxid är en enorm möj möjliggörare. Och de nationella målen på 2 miljoner ton avskilda 2030 kan vi bidra med 650 000 ton tack vare alla med kunder. Så att Det här är ju en enorm möjliggörare som vi är väldigt stolta över. Men mycket ska ju till innan det kan bli verklighet. Så det är väldigt positivt. Andras spännande områden är naturligtvis de här som vi gör i lite mindre skala som är på transportsidan där vi har en, en HVO-driven extra lång lastbil, 98 ton också. 33 meter lång och lastar 98 ton eh, mellan Nykvarn och eh, Igelsta tillsammans med Foria och Scania. Alltså, jättespännande. så att, Vi jobbar i det stora men också i det lilla. Hur långa kan man, de bli undrar man ibland? Alltså. Ja, det undrar jag också. Men den här går ju faktiskt genom de rondellerna. Den får bara gå på exakt Just det, den här Just det, måste stäckan. funka i rondellerna. Ja, ja mm. och den, den har ju dispens. Men den gör ju att vi spar massor med både resurser och den går ju på mm. då förnybart. Fullt upp med omställningen såklart. Och det är massa spännande mm. saker som pågår inom era företag. Men det måste ju vara någonting som skaver också. Jag menar, Anders, du är väl egentligen inte så orolig för lastbilarna? Det är mer hur du ska få energin till den. Eller är det något annat som, som ni brottas med? Nej, vi, vi kan säga att vi, ett, vi har sagt, det finns ett jätteengagemang inom skänker och ihop med våra åkerier eh, som vi jobbat med i tre generationer. Och vi, vill ju, vi känner kunderna vill ha de här lösningarna och vi vill så fort som möjligt kunna erbjuda det. Det finns tre områden kan man säga, vi jobbar med. Det är fordonen, och sen är det laddinfrastrukturen och sen är det kapaciteten på el, och kanske framförallt förnybar el. Börjar vi med fordonen så kan man säga att paketfordonen, där är vi eh, i hamn. De är, de är operativa idag, de mindre fordonen. Vi tappar lite lastkapacitet, 300 kilo ungefär, på grund av batterityngden. Å andra sidan. Men eh, vi vinner eh, miljöeffekter. <här> eh, sen har vi de medeltunga 16-tonnarna, distributionsfordonen, där eh, de är fortfarande dyra. Men vi, vi har, de tar vi lite långsammare in och vi har faktiskt både i Bålänge och Umeå nu två nya fordon vi plockar in, förutom de vi kör i Göteborg bland annat. Stora utmaningen är den tunga sidan och de tunga fordonen. Där behöver vi rejält med batterikapacitet och laddning. Och vi trodde för ett antal år sedan att det inte var möjligt men nu har vi faktiskt ett stort projekt med som heter eCharge ihop med Scania, Volvo, Vattenfall och flera andra intressenter där vi faktiskt ska testa ett 24 meter långt ekipage i vår trafik som ska gå fyra timmar på en laddning. Och Det trodde vi inte att det skulle funka så det är ju en stor Tekniskt grej. Tekniskt underverk nästan. Ja, faktiskt. Och det gör ju också, för vi måste ju tänka på att hålla upp vår kvalitet. Vi kan inte stanna och det är där laddinfrastrukturen kommer in. Att vi kan ladda på nätterna idag, men vi, vi måste vi har en uptime på 18 timmar på våra, våra fordon och kan inte tappa den mm. tiden på de långa sträckorna. Så där, där är ju frågor som att vi måste veta att vi kan ladda, är det ledigt när vi kommer och laddar, etc. Så idag så ser det ut som att det är på terminalerna vi kommer till början med att börja med göra det. Mm. Både en möjlighet och en utmaning. Hur ser man på detta i hamnen? Vår utmaning, det gäller att hänga med på IT och teknikutvecklingen i stort. Det, det är otroligt viktigt. Vi är ett kommunalt, kommunalt bolag, men vi drivs ändå kommersiellt så att vi måste ju från våra resurser försöka hänga med i den här snabba utvecklingen. Det är superviktigt naturligtvis. Sen, har vi ett konkurrensläge. Det finns över 50 kommersiella hamnar i Sverige. Det är en utmaning att hitta sin nisch också. Hur ska vi drivas framåt? och så vidare. Så det... Har ni några tankar kring det? Då? Ja, absolut. Vi tror, ju, vi tror mycket på att eh, någon gång i framtiden så kommer politiken bestämma att nu gott flyttas från, från land till sjö och då finns vi där. Alltid nyasfalterat, alltid nästan nyunderhållet i alla fall och så vidare så att vi inte behöver bygga massa infrastruktur. Då finns hamnen där beredda att ta hand om godset och förhoppningsvis stora, stora fartyg med många containers på. Till exempel. Ja, men det händer ju massa spännande saker med, med fartyg också med solcellsdrivna och batterier Absolut. och allt möjligt. Absolut. Där det, kapaciteten på lasten minskar och å andra sidan vinner man det klimatfaktorn. Mm. Och autonoma fartyg finns också. Jag tror att det är Jaras fartyg som har startat upp och kört sin första resa här med ett autonomt fartyg. Så att tekniken utvecklas enormt fort. Är du förvånad över att man inte pratar mer om transport på Sjö? Jag tycker nog att vi pratar ganska mycket transport på sjö jämfört med hur det var tidigare. Och vi har lobbat hårt för detta eh, i, i hamnsverige framförallt men även andra förstås. Eh, inte framförallt men i hamnsverige har lobbat hårt för, för, för sjötransporter. Eh, så att Jag tycker det märks eh, ganska tydligt på agendan att eh, nu är vi där. Mm. Det kan det hända eh, många spännande saker. Ja, det kan det göra. Mm. Sen är det ju som så att lastbilarna utvecklas och lastbilarna behövs. Det är inte tu tal om annat. Och järnvägen behövs också. Vi behövs allihop. Men vi finns där och sjöfarten kommer utvecklas mm. fort också. Det handlar lite grann om Pengarfördelning kanske, men vi ska inte gå in på den politiken. men, men <laughs> det, finns, det finns lite grann att tänka på. Pengar det. kan man alltid prata om. Ja. Mark, mm. möjligheterna i ert företag, det, det kan man nästan ana men, men utmaningarna då, vad är det som är bromsklossar? Ja, men absolut, så, så vi, vi, i slutändan vill vi utveckla läkemedel som, som liksom man kan lansera och, och, och behandla sjukdomar. Uh, och, och det är många faktorer som påverkar det men jag skulle säga att de två främsta är, uh, det, det är tillgång till pengar, tillgång till kapital och finansiering. <kör> och Sen är det att, att, uh, att ha ett, ett, ett bra team som kan leverera och uh, duktiga, kompetenta människor, uh, olika bakgrunder och så vidare. Um, och så, uh, med det sagt så, så, så tänker vi, uh, så, så, så vi, vi jobbar på en väldigt internationell plan också så vi har en väldigt stark uh, grupp människor som, som står bakom bolaget och, och äger, äger bolaget. Är det svårt att få folk och kompetens till, till ert företag hit i Sverige? Um, inte riktigt skulle jag säga. Det, det finns väl, väldigt många uh, duktiga människor uh, som är utbildade inom biologi, bioteknik. Um, men vi, vi är ett plattformbolag och vi integrerar flera olika discipliner, så vi har väldigt många uh, som jobbar inom, inom it och mjukvaruutveckling, uh, ingenjörer och så vidare. Um, den största utmaningen när vi, när vi tittar på tillgång till, uh, till nya medarbetare är faktiskt inom uh, mjukvaruutveckling och it. Uh, det finns många liksom, konkurrenter i olika branscher. Um, så, så vi tänker mycket på hur gör vi oss till en attraktiv arbetsplats mm. för, för just att, att, att attrahera sådana såna kompetens? Um, men samtidigt ge allt det här möjligheter. Uh, som sagt, vi, vi jobbar på en, en väldigt interna, internationell plan. Um, uh, vi ska göra oss konkurrenskraftig mot bolag som sitter i USA som gör likadana saker som oss. Så vi tänker jättemycket på hur, hur vi positionerar oss själva och um, uh, exponerar oss själva och, och kommunicerar utåt i världen. Hållbart företag och en hållbar region kräver ju att alla liksom drar åt samma håll att man samverkar. Hur, hur samverkar ni med varandra? Ja, men vi på Södra Energi har ju, som kommunalaktbolag delakt av Tälje då, så jobbar vi självklart via Telge Nät som marknadsför och disperar fjärrvärmen som vi producerar och elen säljs på, på, på Nordpol Men samtidigt, vi har ett jättenära samarbete inte minst med Södertälje Hamn som jobbar åt oss i vår mm, hamn mittemot. Men inte minst i det här stora bio-CCS koldioxidavskiljningsprojektet där vi verkligen ser oss tillsammans som kan göra, möjliggöra det tillsammans. Där vi avskiljer Eh, Vår del skickar över till, till Per och hamnen som kan fungera som hubb för hela Mälar, Mälarregionen. Så att här är det verkligen win-win och det mm. skulle kunna bli ett riktigt fint samarbete om det kan förverkligas, vilket vi jobbar för. Hur kan ni samverka med Anoka, då? Mm. Hur kan ni samverka med varandra? Jag tänker transporter, ja. distribution. eller vad, vad, Hur ser du på det? Absolut. Nej, men vi, vi hade en väldigt fin samtal tidigare kring just det, det i, i den område som vi jobbar som, som du, du var inne på i början där, omprogrammera patientens celler. Så det krävs en väldigt stor logistik, uh, transportlogistik bakom det, uh, mycket cold chain och så vidare. Och, och då, är det jätteviktigt att ha... Cold chain, du menar att det ska ja, vara kalla transporter precis, som ja, håller ja, ja, exakt, temperaturen? Exakt. Ja, då har du hela gänget här som är involverade. Ja, en trygg ja, energiförsörjning också exakt, kanske? –Ja, Exakt. exakt. Mm. Och Inte nog ja. med att lastbilarna ska mm. gå en sträcka utan de ska vara kalla också. Ja, det stämmer. <laughs> det finns väldigt hårda krav inom din bransch och de kan vi tillhandahålla. Uh, uh, mm. På förra panelen så var det ju en väldigt spännande och viktig diskussion om att kunna producera el när och där den behövs. Och Det är ju någonting som en kraftvärmeturbin verkligen... blir ju garant i, i vår region att som en st stabil elproducent också. Jätteviktigt att komma ihåg för att kunna attrahera också industri till, till närområdet. Kan ni samverka mer än vad ni gör nu på något sätt som, om om tiden så att säga om ni tillåter tiden att, att ta utrymme för detta? Är det någonting som ni tycker att ni kunde bli bättre på? Vi, vi tror ju att jag menar, vägen till, till, till framgång här, det, det är samverkan. Det låter lite klyschigt, men det är det. Eh, vi, vi klarar inte av att göra detta själva utan vi är ju helt beroende av fordonstillverkare, elbolagen. Eh, och och hur laddinfrastrukturen kommer att se ut. Så för oss är och det att ni helt levererar väsentligt. åt kunderna. Eh, ja, och, med den och att kunderna måste också kanske anpassa sig till viss del för att kunna eh, få, få hållbara transporter. Så att, eh, för oss är det, och vi har ju idag många samarbeten. Vi har faktiskt ett samarbete ihop med, med, med Söderenergi och eh, Södertälje hamn där vi utreder elektrifieringen i Södertälje och Nykvarn för att eh, förbereda det ännu bättre. Och, ja, jag tror ju att nu när vi etablerat oss här, att det, det slår ju jag ett slag för att det, det är vägen till ett, ett hållbart näringsliv här Det är ju att vi samverkar och hittar lösningar ihop både med företagen men också med, med våra kunder. Då. Sista frågan, kort svar. Saknar ni någon part? Är, är alla med på tåget? Jag tycker att Södertälje är en fantastisk kommun att verka och vara i just med den innovativa och framåtlutande på både det politiska och i näringslivet. Jag tycker att det finns väldigt goda förutsättningar men vi kan ju självklart alltid göra lite mer och ta de där kontakterna och, och, och jobba ännu mer tillsammans. Alla får lite självinsikt, Mark, ja, ja, jag, jag, jag tänker på den stora möjligheten som vi har här i Södertälje. Och, och för, förra panelen var inne på det lite grann. Vi, Södertälje är en väldigt teknologisk... Den, den stora liksom, tradition och, och mycket framgång har, har kommit härifrån. Eh, och vi är i en period av förändring. Det är, som du säger, Anders, en an industriell revolution, revolution på något sätt. Um, så jag skulle vilja se mycket mer samverkan mellan de olika aktörer här i, här i staden för att liksom bygga detaljer och, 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 och ta del av de möjligheterna som finns. Mm. Äh, Men då, ja. då tänker jag att då kan vi kan sätta punkt för det här för mm. att någonstans är ni också beroende av nästa samtalsämne nämligen våra stadskärnor och hur de ska se ut. Det mm. finns en poäng i det också. Hörni, tack så mycket och lycka till säger vi här i slutet på varje diskussion för det kan också behövas. Tack så mycket. Tack. Och då säger jag över till Göran Adlén som tar över ordet om en liten stund.